I den här videon ska jag berätta om adverb. Om olika typer av adverb. Vilka adverb finns det? Det finns tidsadverb, rumsadverb, frågande adverb, sättsadverb, gradadverb och satsadverb. Tidsadverb. Tid. Det är till exempel nu, då, idag, imorgon, igår, först och sedan och så vidare. Tidsadverb. Idag är det söndag. Eller jag åker till skolan imorgon. Imorgon, det är tidsadverb. Pratar om tid. När. Rumsadverb. Till exempel här, hit, där, dit, hemma och hem, borta, bort och så vidare. Jag är hemma. Hemma, det är rumsadverb. Jag vill gå hem. Gå hem. Vart? Det är också rumsadverb. Jag är här. Här, rumsadverb. Du är där. Där, det är rumsadverb. Frågande adverb. Frågande adverb, det är frågeord. Till exempel när, var, hur, varför, varifrån och så vidare. Varifrån kommer du? Hur mår du? Frågande adverb. Sättsadverb. Till exempel snabbt, dåligt, bra, högt, roligt, tråkigt. Jag springer snabbt. Jag mår bra. Jag hoppar högt. Det är sättsadverb. På vilket sätt? Hur? Hur hoppar jag? Jag hoppar högt. Sätt. Gradadverb. Gradadverb, det är till exempel mycket eller lite eller ganska, jättemycket. Till exempel jag läser mycket. Grad, i vilken grad? Mycket, jag läser mycket. Jag är lite trött. Jag är lite trött. Lite, det också. Hur lite? Hur mycket? Hur lite? Jag är lite trött. Filmen var ganska intressant. Ganska intressant. Hur mycket? Ganska intressant. Så ganska, mycket och lite, det är gradadverb. I vilken grad? Satsadverb. Till exempel inte, också, ju, kanske. De beskriver hela satsen. Jag tycker om kaffe. Jag tycker inte om kaffe. Så inte beskriver hela meningen. Jag tycker inte om kaffe. Eller jag tycker också om kaffe. Du tycker om kaffe.
Jag tycker också om kaffe. Kanske. Han kommer kanske imorgon. Kanske, jag vet inte. Så om jag säger han kommer imorgon, då vet vi, ja, han kommer imorgon. Men om jag säger kanske, jag vet inte. Så kanske beskriver hela meningen, då förstår vi, aha, jag är inte säker. Jag är inte säker. Kanske, kanske inte, man vet inte. Så, det finns många olika typer av adverb. Det finns en övning under filmen. Klicka på länken och gör övningen. Gör övningen flera gånger tills allt blir rätt. Glöm inte att du kan se dina resultat. Så klicka på skicka och klicka på visa resultat. Då kan du se hur många rätt eller fel du hade. Om du hade många fel, gör övningen en gång till. Tack så jättemycket för att du har tittat. Vi ses i nästa film. Nästa grammatikfilm. Hej då!